Kom upp. Sådär, mina vänner. Då är det dags att plocka upp lite av det ni har pratat om. Det är bra att jag inte kan avbryta er. Det tyder på att ni har sjunkit in djupt i diskussionerna. Det är jättebra det. Det var inte meningen att ni skulle bli färdiga, så ni behöver inte känna er nervösa över det. Nu tänker jag att vi ska föda in lite av era tankar till panelen här, de som har pratat. Ni har mikrofoner allihopa bredvid er. Jag tror det är på höger sida om stolen. Och så håller ni in knappen bara när ni pratar. Så ser vi lite grann hur ni har tänkt och vad ni vill fråga och reflektera kring. Och så är det alltid så att den som börjar får en glass. Där har vi glassen, varsågod. Var väldigt dumt av mig att räcka upp handen, för jag äter ju inte glass. Axel Winblad, ordförande i Världsnaturfonden. Ett långt bakgrund både i näringsliv, offentlig förvaltning och FN-systemet. Så att jag har sett hållbarhetsfrågorna från många olika håll. Och jag har ett mycket värre exempel än vad du har från ett bolag som jag inte vill nämna vid namn heller. Om just de här dilemmana. Jag har ett annan liten vinkling utifrån en NGO nämligen. Vi vill ju gärna, och det här är inte en kritik mot min egen organisation för det är många andra. Vi vill ju gärna vara sådana good guys och gärna tala om vad andra ska göra och vad andra inte ska göra. Samtidigt lider vi ibland av en liten beröringsskräck. Va? Vi vill liksom inte blanda oss ihop med de där som vi talar om vad de ska göra. För att göra dem fel så kan det ju påverka vårt varumärke. Och då kan vi, har vi en tendens ibland att välja de där som är så himla bra så de behöver egentligen inte ha med oss att göra. Va? Nu är jag lite för att få igång en debatt så vill jag vara lite raljerande. Ibland kanske det vore nyttigt för oss också att ta lite risker och lera oss med dem som kanske som vill. Och det är den här bottentunga ledningen som vi också måste hitta att den verkligen finns. Annars ska vi hålla oss långt borta. Men den finns ju på ett antal håll inom näringslivet. Det vet jag själv av egen erfarenhet. Vad vi behöver som organisation då, det är också att se till att det finns uppföljnings- och rapportering. System. Så att det här inte bara är det här fina beslutet som du väldigt intressant var inne på, utan också att man följer upp allt i ganska mycket i detalj, nästan lite överbyråkratiskt. Då tror jag vi kan göra nytta och vara en del av det. Men det här är ett dilemma som kanske inte är näringsliv och politik, utan det är ett NGO-dilemma, just den där beröringsskräcken. Och det du tänker på är, om jag läser dig rätt så hör jag näringslivet, de onda kapitalisterna. Nu ja, precis. Jag har ju varit en sån. Ja. Flera gånger. Och då kan man från er sida, menar du, har man lite beröringsskräck, för att det kan ju hända att de onda kapitalisterna går och gör någonting som är... Ja, alltså det är ju så. Jag menar, det är inte WWF. Du kan ta Naturskyddsförening eller Jordens vänner eller whatever. Så vi vill ju hålla vårt varumärke rent och inte smutsa ner oss. Va? Mm. Och det förstår jag. Det är så vi ska vara. För det påverkar ju vårt varumärke. Men vill vi förändring så kanske vi ibland behöver smutsa ner oss lite grann i alla fall. Va? Mm. För att åstadkomma förändring. För annars är risken att vi lierar oss med dem som egentligen inte behöver oss. Det är intressant. Vad säger ni om det? Överhuvudtaget den här beröringsskräcken som ändå finns både mellan näringsliv och politik och kanske mellan NGO och näringsliv också. Ska man våga smutsa ner sig lite för att göra verklig skillnad? Får jag börja? Hörs jag? Det känns som att det är på. Vad sa du? Den är inte på. Nu är den på. Så, bra. Jag känner igen precis det här du beskriver. Jag var rätt involverad i de här barnrättsprinciperna som togs fram av UNICEF och Rädda Barnen för några år sedan och satt på Rädda Barnen-sidan tack vare att jag hade varit väldigt involverad från näringslivssidan och försökte hitta de här kopplingarna. Och jag kan ju verkligen bara bekräfta att det är synd att det inte var de bolag som kanske var lite svårare för Rädda Barnen att arbeta med som Rädda Barnen valde. För då hade man nog de här principerna fått ett väldigt mycket större genomslag. Men hans förslag är att man då ska göra det med hjälp av ständig och väldigt nära uppföljning. Absolut. Det håller jag helt med om. Och det är ju, i alla fall i mitt perspektiv, det som brister rent rutinmässigt mest i de ideella organisationer jag har sett. Så är det uppföljningsmekanismen och vikten av att utvärdera samma most bang for the buck. Och det skulle man kanske kunna lära sig lite av från näringslivet som ideell organisation, tänker jag. Mm. Anna, vill du säga något också? Ja,
tänker direkt på det här med att sätta sin docka i gungning. Vi lever i en kultur där vi har harmonisyn. Så att det här med oenighet och våga utmana varandra, det är ju inte en del av vår kultur. Men där tycker jag att NGOs har en väldigt viktig funktion. Att våga göra det. Om man nu drivs av en inre övertygelse om en bättre värld, vilken aspekt man nu än tar på det. Ja, men sätt dockan i gungning, våga utmana och se vad som händer. För jag tror att det är ju det de här organisationer och företagen behöver. Det är inte vad de vill höra, men det är vad de behöver, och det vet de innerst inne någonstans. Men du, om man gungar för mycket på den där dockan, då kan det också bli så att de som står på andra sidan stänger av och säger nej, nej, det där ska vi inte lyssna på, eller? Ja, det är klart. Sådana som inte är bottentunga, det blir väldigt jobbigt med någon som är bottentung att möta sådana, för man är ju så rädd själv, så att ja, absolut. Och då blir det inga handlingar i alla fall? Nej, så man måste vara lite smart. Man behöver ju inte vara liksom... absolut. Ja, ska inte gå på fel, de här... Nej. Nej. Men att våga anamma oenighet och utmana varandra. Jag tror Mattias vittade där också, eller hur? Varsågod. Tack. Mattias Goldman, VD Tankesmedjan Fores. I frågan där så var det ju, hur styr man mot ett mer dynamiskt ledarskap och deltagande? Och då när vi satt här och klurade så funderade vi på om man verkligen styr mot det, eller om det är tvärtom så att det är bra att tona ner styrandet. Och det där som också tidigare sades, att man kan inte leda om man är osäker på att man är på väg. Nej, men det finns kanske något väldigt attraktivt i att man famlar, man letar tillsammans efter vart man ska fram någonstans. Kopplar man till de yngre förmågor som söker jobb hos oss, och säkert på många andra ställen också, så är deras första fråga absolut inte vart är vi på väg någonstans, utan hur är jag själv med att utforma vart vi ska någonstans. Så jag skulle nog vilja tona ner styrdelen i detta framtida ledarskap. Vad säger ni om det? Ja, jag menar, styr man, då säger man gör så här. Att om man liksom vill ha det här engagemanget, alla drivs vi av någonting, vi är ju motiverade redan. Det gäller att hitta människors motivation och drivkrafter. Så jag tänker hitta rätt personer. Men ska man säga någonting i forskningen om det? Det här individuella ledarskapet pratar man i alla fall mer om nu. Jag vet inte om vi har blivit bättre på det, men det känns lite grann som att det är... Ja, jag vet inte forskningen, men det finns ju en tendens att organisationerna tar över lite för mycket. Alltså att, just den här frågan är ju jätteviktig, hur man kan påverka själv. Så att inte bara vara ett offer för en massa organisationer eller en massa idéer som finns och så vidare, utan försöka på något sätt, vi pratade om det lite grann, att det här... Och vara lite mer individ i organisationer och kanske lite mindre individ utanför organisationen. Lite mer individ i organisationen och lite mindre individ utanför. Ja, jag tycker det är väldigt mycket så här individorienterat kultur nu. Så att säga, när vi är utanför organisationen, så här, förverkliga sig själv och alla möjliga såna här saker. Medan det finns en tendens inne i organisationen att där fladdrar man omkring, så att säga. Och inte ha... Alltså, organisationen behöver lite mer individer och samhället i övrigt behöver lite mindre individer. Så lite mer individuellt ansvar i organisationen, men lite mer kollektivt ansvar utanför organisationen? Ja, eller ansvar, men i vart fall synsätt, så att säga. Intressant. Jag tänkte lägga till en sak. För du sa ju så bra där, Sofia, det här med att förtroende och tilliten. Och det är ju så, det är ju bara bottentunga ledare som kan känna tillit till andra och ha förtroende till andra. Och det är det man måste ha om man ska låta individer blomma ut i en organisation. Så att jag tänker att det har ju med det här ledarskapet att göra, verkligen. Det låter inte som att det finns någon genväg, man måste bli bottentung. Om man vill driva förändring, absolut. Ja, annars händer det ingenting. Varsågod. Så, Ian Hamilton, Econova. Fråga kring det här med huvudtunga ledningsgrupper. Anna och Sofia var ju jättebra på där. En fråga som jag skulle höra vad panelen anser, det är ju den här kompetensfrågan kring hållbarhet. Alltså kunskapen om hållbarhet. Det tar ju tid att lära sig. Hur får man en stressad ledningsgrupp som bara springer på möten avsätta den tiden för att förstå frågorna? Jag är ibland ute på hos studenter, bland annat Linköpings universitet, de är ju superduktiga på hållbarhet. Ledningsgrupperna har ju inte haft de här frågorna när de själva var på skolan. Hur knäcker man det här? Hur gör man, Sofia? Jag vill spela tillbaka till den här frågan om förtroende igen. Att det är allt det här som har med förtroendeskapande hela
tiden det handlar om. Sen är det klart att det finns en enormt stor kunskapskomponent. Men innan någon är beredd att ta till sig den där kunskapen så måste du ha skapat det här förtroendet. Och sen går ju det olika snabbt beroende på vilken typ av ledningsgrupp det är. Såklart. Kan ett förslag vara, du var inne på att om man då som hållbarhetschef ska driva förändring eller hållbarhetsansvarig, då ska man sitta i ledningsgruppen? Jag är inte av den uppfattningen att man måste göra det. Nej, det är jag inte. Men det ska finnas formella beslutsvägar. Jag har sett exempel på när det går alldeles utmärkt att med support från en tongivande person i ledningsgruppen driva verksamhetskritiska projekt som gör att man formellt har en stor budget. Man har tillträde till alla de här personerna och man har tillträde till ledningsgruppen på ett väldigt bra sätt utan att man sitter där. Det kan till och med vara en fördel ibland. Så att det där beror, tycker jag, men det är min personliga åsikt. Det är många som hävdar att hållbarhetschefen ska vara i ledningsgruppen. Jag är inte riktigt övertygad om det jämt, utan att det finns andra sätt. Anna. Jo, men jag tycker frågan är så viktig för att det är inte att sakkunskapen saknas, men den saknas ju i de här ledningsgrupperna. Och det första steget är att tillåta sig att veta att jag inte vet. Att bli medveten om en okunskap. För går jag tror att jag är kunnig, huvudtung, att jag är bäst och störst och vackrast på allting, då kommer man ju inte tro att man behöver någon hjälp. Nej. Så jag tycker det är åter så här tillbaka till ledarskapet. Mm. Vad vet jag om mig själv? Ni såg att den här dockan hade ju lite svarta klot. Det var inte bara guldklot i bottentyngden. Och det är det här, mina tillkortakommanden. Det måste jag också medveten om att jag inte är bäst på allting. Mm. Och förtroendet då, att lita på att andra kan. Ja, men jag tänker också här, hållbarhetsfrågan. Vem hade trott, tänker jag, några av oss hade kanske trott det, men så här, att Nepal skulle stämma Telia. Men så här, gud vad är det som händer? Alltså det är frågor som kommer så att det ska bli en hållbarhetsfråga att Putin liksom skickar ut små bits på hela elnätet och stänger ner. Alltså det händer saker som blir hållbarhetsfrågor som en ledningsgrupp bara ödmjukt får inse att nej, men ingen kan ha koll, utan det gäller att hela tiden ha tentaklerna ute. Hållbarhetsfrågan och klimatfrågan, det har ju blivit så breda frågor också, så att det påverkar ju direkt lönsamheten i bolagen. Har det på något sätt underlättat för förståelsen hos ledningarna och för sökandet av extra kompetens, därför att det går att härleda till vad det står på sista rad? Ja, för jag säger någonting som blir lite kanske floskligt i det här sammanhanget, tänker jag, men alltså, man ska ju inte underskatta, tänker jag, vikten av så här 17 konkreta och snyggt layoutade hållbarhetsmål som alla tycker är fina och som är lätta att förstå. Jag tror att Agenda 2030 och faktiskt så här själva utformningen, även om jag och många av oss tycker såklart att liksom den här konsensusen kring vad de ska åstadkomma är den stora, men i någon sorts ledningsgruppsammanhang så upplever jag att de är ju en inkörsport bara på grund av faktiskt hur de är layoutade. Att folk blir så här, ha, det står snyggt, bra, kan skriva om i redovisning. En svensk som har fixat den där layouten. Absolut. Så. Och sen är det klart att man kan börja fundera på kopplingen till lönsamhet, men det är många ledningsgrupper, tycker jag, som går igång på helt andra som går igång grejer. På layouten på Agenda 2030-målen. Ja, ganska krasst. Så kan det ju vara. Nils, vad säger du om de här Agenda 2030-målen? Det är också ett stort, det är ju inte något Parisklimatavtal, men det är ju ändå ett stort åtagande som världen har gjort. Kommer det också att bromsa själva handlingen nu då? Ja, jag är inte expert på det, men man måste alltid se upp med det. Det finns alltid en risk. Med de här tjusiga målen alltså. Det är tjusigare det. Så att, jag vet inte. Så att, jag tror man ska förhålla sig lite skeptisk alltså. I vart fall om man då ser att man har sådana mål, så är frågan då hur ska man kunna... då arbetar man lite i motvind kanske när man ska genomföra dem. Då ska man vara medveten om det. Att det är motvind nu, för att det här målen finns och folk verkar tycka att det här har ordnat sig och så där. Så att, ja. Och du sa också i din presentation att man tillfredsställer ju fler målgrupper på det där sättet. Då har man en målgrupp som tycker att de här målen är jättefina och bra. Ja. Och då har vi ändå lovat att här framme ska vi uppfylla dem. Ja. Och då behöver vi inte göra så mycket idag, för då retar man inte den här målgruppen. Nej, precis. Och kanske man är tvungen att göra någonting som tillfredsställer de andra. Så att det är, ja. Det är inte lätt det där. Nej. Fler reflektioner.
Hur gör ni själva i ert eget ledarskap? Är ni alla superbottentunga och har fullständig kontroll? Varsågod. Det här är egentligen bara en liten kommentar att det finns en ny samtalspartner som är med i den här diskussionen som kanske underlättar diskussionen om hur man satsar inom ett företag. Och det är att hållbar finans börjar växa och investerare och aktieägare och pensionsbolag. Det är mer och mer en möjligt att ha en diskussion med investerare. Jag kommer ihåg när Unilever först sa att de vill inte ha kortsiktiga investerare. Det var en stor chock. Jag tror det är inte så konstigt idag. Så när man ska ha en dynamisk diskussion och dynamisk ledarskap och ledningsgruppen, det är kanske de här motstridiga mål som du pratade om, de är kanske lättare att... Jag vet inte, jag vill höra vad ni tycker, om det är en annan diskussion när man har finansvärlden mycket mer på banan än de var kanske 5 år sedan. Vad säger ni? Finansvärlden har ju faktiskt spottat upp sig, i alla fall i den här beslutskategorin som du pratar om. Det har ju varit mycket fina ord också från finansvärlden, så får vi se om det kommer någon handling. Jag har en reflektion som egentligen ligger lite vid sidan om det vi pratar om nu, men ändå som sammanfaller. Jag tänker här med finansbranschen och driva på det här med tidsperspektivet. Och om man tänker att årsredovisningar på något sätt ändå ska ge en bild av hur ett bolag ser ut. Och de här, du pratar om, jag brukar tänka på någon sån här världsrekordmagasin. Liksom det, man berättar om allt det här fantastiska man har gjort. I det här, det finns nya redovisningsstandarder för det här som heter integrerad redovisning, IR, med så här klamrar runt. Där det faktiskt krävs att man ska redovisa sitt och berätta om sitt bolags utmaningar och möjligheter på kort, medel och lång sikt. Och jag har haft anledning att titta på extremt många sådana här redovisningar. Och just den punkt som bolagen liksom fallerar på, det är att ta de här olika tidsperspektiven i sin redovisning. Det verkar vara en svår uppgift för ett bolag att hålla liksom flera tidsperspektiv i sin planering samtidigt. Och det drabbar ju hållbarhetsfrågan såklart. Att det är så svårt ens att formulera sig när man har köpt så här konsulthjälp för miljontals kronor. Så att det... Och hur ser ni på den här balansgången mellan att reglera och att uppmuntra någon slags självreglering och egna initiativ? När man reglerar hur man ska redovisa till exempel, då är bolagen tvungna att gå fram på det området, och annars kanske man skapar någon slags självreglering och lite morot och piska. Hur ska man förhålla sig? Vad säger du, Nils? Ja, jag tror det behövs mycket piska. Alltså, det behövs mycket piska. Ja, alltså, jag tror att det på något sätt så måste de här intressena, de här hållbarhetsintressena, göra sin röst hörd väldigt starkt, så att säga, och för att motverka andra intressen. Och vem som vinner, alltså det är ju ständigt, ett bolag måste ju uppfylla så många saker alltså. Och då är det ju som sagt frågan om ni vill att det ska uppfyllas i beslut eller i handling. Och sen får man, man kan inte få bägge delarna alltid, va? Men det är klart man kan, men jag vet inte, jag gjorde den reflektionen när du pratade att det finns ju lite hållbarhetskurser så här även i företagsekonomi. Jag är professor i företagsekonomi. Och med en kollega till mig som hade sådana kurser, han sa, det var visserligen några år sedan, men han sa i alla fall att studenter, det var naturligtvis frivilligt att gå på den här kursen och så vidare. Men studenter uppfattar den här kursen som väldigt politisk. Men de inte alls uppfattade vanlig företagsekonomi som går ut på att man ska maximera vinsten för kapitalägare. Det var inte politiskt. Det som hade gått i 3 år så att säga. Men det visar på något sätt att även för de här, en ganska ung generation, så är det här otroligt nytt på något sätt. Att man ska tänka på det här sättet. Det illustrerar det helt enkelt. Men om i enlighet med din teori, om det inte är säkert då att handling kommer efter beslut, räcker det för politikerna att fatta beslut då kring det här och liksom sätta upp regler och lagar och så? Det är inte säkert att det driver handlingen. Nej, det är ju det att man passiviserar ju liksom de som driver det genom att fatta beslut om det. Alltså, deras kritik då mot handling kan alltid bemötas med att man har beslutat, så att säga. Så det jag menar till exempel...
genom att Trump beslutat om 4 år gå ur det här avtalet, så behöver han inte subventionera kolindustrin lika mycket. Inte riktigt lika mycket i alla fall. Så att det och så att ja, men det är jättesvårt, va? Det är jättesvårt. Men jag tror att i vart fall jag kan bara säga, jag är ingen praktikens man, utan jag kan bara säga att man måste se upp med det här i alla fall. Måste se upp med det. Det är inte så enkelt som man skulle vilja att det var. Nej, det skulle ju vara väldigt enkelt om det var bara så att fatta ett kraftbeslut i Paris och sen så ordnar sig det världen efter det, va? Alltså det. Någon avslutande reflektion eller fråga? Varsågod. Jag hade en till där sen. Roland Ifstrand, Svensk klimatcertifiering. Jag tror man måste vara väldigt konkret när vi pratar om hållbarhetsfrågor. Om man ser en ledningsgrupp då, i ett företag, så kan jag garantera att det är den gruppen som kommer att resa mest i företaget. Ja, men ge dem en personlig koldioxidbudget som de då får då varje år. Och sen i slutet på året så får de redovisa hur mycket har man då minskat klimatbelastningen under det här gångna året. Ja, men då blir man ansvarig för någonting. Att bara sätta upp mål hela tiden som är till intet förpliktande leder ju inte någon vart. Mycket uppföljning och gärna på personligt plan då. Vi hade en kommentar till där, varsågod. Ja, hej, Anna Retriblad heter jag. Jag är enskild konsult men är beteendevetare i botten. Jag har brunnit för miljön sedan jag var ung flicka. Och varit med så pass länge så att jag har varit med innan det här rapporteringshysterin ingrep. Har det blivit bättre eller sämre? Jag skulle säga att på många sätt så har det blivit bättre. Eller sämre har det faktiskt blivit. Jag sitter här med lite klappande hjärta, lite skraj också, för att nu kommer jag vara riktigt elak. Mål utan visioner leder till livsfarlig ledning. Det får oss att stänga av den del av våra mänskliga motivation som handlar om att identifiera och att lösa komplexa problem. Det innebär att de som med all välvilja drivit igenom miljörapportering har bidragit starkt till att istället förvärra problemen. För att man stänger visionerna? Man stänger visionerna. Man får människor att bete sig som barn på arbetsplatser, vilket det är. Därför att om du sätter enkla mål om vad man ska göra, då släpper hjärnan till och med taget om att analysera de komplexa system som ligger till grund för att olika situationer uppstår. Ta med oss den till... Nej, för att jag har en fråga. Ja. Jag känner mig också lite ledsen. Va? För att jag känner till... Jag har följt många av er som har drivit igenom de här Parisavtalen och så vidare. Jag har följt er under lång tid och vet att det här handlar om extremt huvudtunga personer. Men huvudtunga på väldigt rätt sätt, förutom på ett område. Och det var att man väldigt tidigt helt enkelt valde bort människan. Man har liksom inte förståelse för hur människans hjärna fungerar. Vad som driver inlärning och allt det här. Så det här är otroligt komplexa frågor. Och när vi diskuterar ledarskapet på de här frågorna så vill jag att vi ska gå upp på samma komplexitetsnivå som när ni analyserar gradantal eller utsläppsnivåer av olika slag eller försurning av Östersjön, min älskade Östersjö. Hade du någon fråga eller är det mer? Ja, då har jag liksom frågan är hur gör vi, därför att det här som du är inne på, det här med beslut att ibland så driver det till att man ökar handlingskraften eller inte. Det är extremt komplexa frågor. Hur ökar vi möjligheterna att diskutera ledarskapet på samma komplexa nivå? Till exempel hur rapporterings- och incitamentsystemen driver på och så vidare. Ska vi lämna in den här till panelen? Anna, du har stått här. Ja, och tack för att du skickar in det här med incitament. För att det är ju det här, det enkla chefskapet och det som jag tycker dominerar alldeles för mycket. Det är att det enda en chef gör, om jag ska raljera lite nu, det är att jag skriver ett bonusavtal med dig, min underställda chef, och sen innebär det att det är mitt chefskap och sen så är allt annat irrelevant. Möter du liksom målen i bonusavtalet så
så har du gjort ditt jobb. Och då kan du göra vad som helst. Let the best man win. Och då glömmer man bort allt det andra. Så det är verkligen ett viktigt lager att ha med sig här. Vad gör det med oss människor att jag har den här siffran i huvudet och att hela tiden möts upp? Så håller tack du med för också om Nils att det här med att sätta tydliga mål som ju alla eftersträvar och pratar gott om kanske gör att man släpper komplexiteten och de stora visionerna? Ja, precis. Och att man begränsar ambitionsnivån på något sätt. Det är ju... Varför ska man ha begränsade mål i livet? Man kan ju ha, jag håller ganska mycket med så att säga att det, man ska ha mål som man inte kan uppnå just nu. Fast ett skäl till att ha begränsade mål är ju att det faktiskt går att uppnå dem. Det kan ju finnas en poäng. Jag ska träna så att jag gör Lidingöloppet på 3 timmar, inte vet jag. Det kanske går mycket fortare än så. Men... Ja, men du, varför har du inte ambitionen att vinna det? Lidingöloppet? Okej. Okay. Mycket kort då, för vi har en till här. Ja. Ge ett jättekort exempel. Jag jobbade med en av ABB, gamla ABBs ledningar på kraftverkssidan. Det här var ett gäng, en ledningsgrupp som inte kunde räkna upp sina 12 kunder, men de var helt innovationsdrivna därför att vi hade en flat rate energiskatt som gjorde att varenda effektivitetsökning som de kunde få ut ur sina maskiner ledde till att det klärade till resultatbalansräkningen. På det hade de ingen bonus, kan jag säga. Det enda som vi diskuterade i de här ledningsgrupperna, hur mycket vi än försökte diskutera hur kan vi utöka affären, så var det de här effektivitetssiffrorna. Det här var killar som slog varandra på axeln och sa fan, vi fick ut 8% mer ur den här kraftledningen. Det är den känslan som vi har tappat idag i näringslivet. Jag har jobbat i finansbranschen jättemycket. Jag har varit med och tagit med betalmodeller till exempel och prismodeller. Vi har tappat något existentiellt i det här som vi behöver tillbaka till, och det är hur man linjerar drivkraft. Hur får vi drivkrafter att fungera på rätt sätt? Mm. Vi tar med oss din fråga också till sist här. Varsågod. Helena Lindemark heter jag, Hållbar utveckling Sverige AB. Jag har en reflektion och lite av en fråga. De här globala målen, man skulle ju kunna se dem som en vision. Det är ju rätt långt fram till 2030 trots allt. Men en del av delmålen, framförallt under mål 14 och mål 15, där säger man att de ska uppnås redan till 2020. Och det är ju inte så långt till dess. Och dessutom så ligger ju Sverige rätt risigt in när det gäller mål 15 till exempel. Skulle vi kunna ta tillvara på det som en drivkraft för att få till den där handlingen så det inte bara blir ett beslut på ett papper? Vilket mål var 15? 15 handlar om life on land, biologisk mångfald och så vidare. Skogen och jordbruk. Och, ja. Det här ekologiska systemet som Håkan pratar om också. Där ligger vi dåligt till. Är det bra att vi kanske ligger dåligt till för att då blir det mer action, Nils? Ja, och jag tror det. Om det är kortare tidsperiod så tror jag... Alltså, om vi har målet att göra det innan maj, vad menar du? Det ligger ju lite närmare handling än om man beslutar 2014 att 2030 ska jag fixa det här. Alltså det är klart att det är skillnad. Ibland säger man ju att det behövs en kris för att man verkligen ska agera. Mm. Ligger det någonting i det? Ja, absolut. Jag tycker Trump har ju varit uppe, du tog upp det. Och jag jobbar mycket med könsbalans och jämställdhet också. Och det jag brukar säga att det är det bästa som har hänt kvinnofrågan, det är att han blev president. Liksom, för då känner man ju den här burning platform. Och jag tror att det... Trump har gjort mycket för jämställdhetsfrågan. Ja, men det absolut. Så att det här kriskänslan, ja, nu får ju alla att liksom steppa upp, ta ledarskapet. Hörrni, det är dags för kaffe. Och efter kaffet ska vi lyssna på Kristina Jutterström och Peter Norman. Men nu tackar vi Sofia, Nils och Anna mycket varmt och stort. Tack så mycket.